Vi på Rymdstyrelsen har tagit ett beslut om att finansiera en ny svensk forskningssatellit som heter MATS. MATS är en helsvensk satellit som kommer att skickas upp 2017. Den kommer att utforska vågor i atmosfären. Och det är ett område som vi i Sverige har lång erfarenhet av att studera. Det är viktigt att förstå processerna i atmosfären, inte minst för klimatforskningen. Det som är speciellt med MATS, det är en kombination av att vi har en väldigt liten satellit, den är stor ungefär som en flyttkartong. Den kostar relativt lite, 120 miljoner kronor. Och det kan man då sätta i relation till våra tidigare svenska småsatelliter som har kostat minst 5 gånger mer. Och stora satelliter kostar då ytterligare 10 gånger mer. Så att vi får väldigt viktig forskning till låg kostnad. Nu börjar de svenska forskargrupperna och företagen som arbetar med MATS att bygga på instrument och satellit. Och då satsar man på en uppsändning i slutet på 2017.